Tjena alla och välkomna till en ny säsong utav Spökjakt! Utav Spökjakt! Och nu är vi utomlands som vi skulle vara i säsong två. Inte så långt kanske, men i Norge i alla fall. Det är i Norge, det doftar friskt här i bergen. Ja. Och vi är vid Luster heter det. Mm. Och det är ett sanatorium som ni ser i bakgrunden. Och sanatorium betyder egentligen, ja, det är ganska hårt att människor kommer hit bara för att dö. Precis, men det är en väldigt fin plats att dö på. Och det här är alltså personer eller patienter som har haft tuberkulos som har varit här. Mm. Det kanske var en ganska fin plats att dö på. Jag vet inte om det är så lika fint idag. Precis. Utan det här byggdes ju 1902. Och hur många hade dött sedan dess, sa du? Cirka 8000 personer. 8000, det är ganska brutalt alltså. Det är väldigt, väldigt mycket. Alltså jag ryser om att bara tänka på att vi ska in i ett hus och ha spökjakt där 8000 personer har dött. Ja, och det här är lite större än de tidigare ställen vi har varit på. Det här är alltså nästan 6000 kvadratmeter där inne. Och hur många rum kan det vara? 500-600? Inte en aning. Det är i alla fall typ 5-6 våningar. Ja, det är helt galet. Så vi sticker väl och börjar kolla in där inne, tänker jag. Så packar de andra ut. Då står vi inne i själva sanatoriet och vi står framför en av de trapphus som finns. Och det finns totalt 3 stycken tror jag. En i mitten och sen en i varje sektion. Men problemet är att nu idag är huset så pass trasigt. Så går du upp här så kommer du bara komma till en begränsad del av huset. Och vill du komma till en annan del så måste du gå upp i det trapphuset. Precis, det finns ju mycket trappor i själva huset. Men det här är liksom sådana som leder igenom alla våningar. Yes, och huset är i så pass dåligt skick att det är trasigt på golvet på så många ställen att man kommer inte upp via trappan till alla ställen. Precis. Taket finns ju en massa hål i så det har regnat in liksom. Ja, det är riktigt dåligt skick det här huset. Men vi tänkte att vi går igenom och kollar igenom våning 1 här nu först. Som ni ser så är inte skicket så här jättebra på huset och huset byggdes redan 1902. 1902 öppnade det. Öppnade 1902. Mm. Och det här var ett stort miljonprojekt på den här tiden. Och sanatoriet lades här uppe för att människor kom hit för att dö. Totalt nästan, ja, de säger lite olika, men mellan 7 000 till 8 000 där någonstans. Och ofta så var det tuberkulos, det var väldigt många olika nationaliteter. Och även på andra världskriget där så användes det här som en liksom tillflyktsort emot de som var rädda för tyskarna. För sanatoriet ligger så pass avlägset att det knappt går att ta sig hit, så det har varit väldigt isolerat. På den tiden fanns inte ens den här vägen vi åkte upp på, utan jag vet faktiskt inte hur de tog sig hit, om det var per båt eller per flyg. Jag tror att de tog någon helikopter av någon slag. Men sen har det även varit psyksjuka som bott här också. Mm. Vi har en avdelning där uppe som kallas skrikorridoren, där de värsta ska ha suttit och där ska de ha fört ett väldigt, väldigt liv. Men vi kommer upp dit, vi är bara fortfarande på första våningen. Mm. Jag tänker att vi går ner till källaren för det finns typ ingenting här. Nej. På första våningen som ni ser. Den här passagen här är då klädd i en stålbur nästan och det är för att... För att folk hoppade ner, de tog alltså självmord från högsta våningen och rätt ner. Mm. Och det sista självmordet som skedde i den här byggnaden var 1992, vad vi har hört. Mm. Så det är ganska nyligen ändå. Och just den här trappan så är det väldigt många som har bara hoppat rakt ner. Så därför är den klädd i en stålbur. I alla fall det som finns kvar av den här själva stålburen här. Och den här trappan leder ner till källaren som vi ska gå ner och titta på just nu. Det här är faktiskt ett av de mest bevarade rummen. Så det ser ut ungefär så här? Ungefär så här. De har ju
ganska gamla grejer här som är bevarade. Den här är ju kanske inte bevarad, men de vill få upp feelingen liksom. Satt man i en sån här stol? Det är tandläkarstol. Vad är det här? Det ser ut som ben. Det är tänder. Tänder? Ja, det är käkar. Från vad då? Det vet jag inte. Men fy! Men här satt de alltså och drog ut tänder på folk. Nej, men skojar du? Nej. Shit, va, nu ska jag kolla tänderna på dig. Var det en tång då rakt av eller? Det vet jag faktiskt inte. Men jag tror inte att det var så smärtfritt om man säger så. Det känns inte som att det var så smärtfritt. Så att jag tror kanske att man kommer känna någonting här, alltså smärta. Och kanske höra skrik. Det förväntar mig i alla fall. Ja, det finns ju förmodligen en anledning varför de la den här stolen i långt ner i källaren i alla fall. Vad är det här? Alltså det här rummet har jag faktiskt ingen info på. Men det ligger människosklett här. Nej. Jo, det är på riktigt. Kan det vara människosklett? Jo, det är människosklett. Det är helt sinnessjukt i sådana fall. Det ligger ännu mer här inne. Va? Det ligger ju överallt. Ja. Är det inte fake då? Nej, alltså jag tror verkligen inte det. Det är helt sinnessjukt i sådana fall. Det är ännu mer här. Mm. Det är inte fake då? Jag tror faktiskt inte det. Nej, det ser alltså. Ja, jag har ingen aning, men vad jag har sett fejkben så är det inte ut som fejkben. Men vad har de gjort? Man bränt dem eller vad? Alltså grejen är att de har... Det är ju någon så här olja här. Ja, alltså de har tagit liken som har dött här, snittat upp dem liksom här från och neråt. Ja, hängt upp dem och sen ska all vätska rinna ut. Eftersom att de har haft tuberkulos så vill de ju inte att det ska smitta. Så de har skört upp dem, tömt dem på vätska, slängt ner dem i en kista eller om de har bränt dem innan. Och sen har de fått stå i en kista som är här. Och sen helt enkelt har de fått åka vidare. Nu går vi vidare. Alltså, nu skiter vi i den här källaren alltså. Okej, är du beredd för våning 2? Det känns lite bättre här uppe för det är lite ljusare. Här lyser in mer. Men som sagt, golvet är inte riktigt vad det ska vara. Så på vissa ställen måste man verkligen, verkligen vara försiktig. Förutom att den här platsen redan ligger avskild, så när dimman kommer så här, i och med att det är väldigt fuktigt här uppe, då är det helt omöjligt att se det här sanitoriet överhuvudtaget. Som ni ser så ligger dimman ganska tät här nere och så här ser det ut större delen av dagarna. Då det är ganska regnigt överlag här uppe. Men vi går väl vidare. Jag tänker att vi går upp till våning 3, för här finns det inte så mycket att se faktiskt på våning 2. Nu har vi behövt gå igenom huset för att komma upp till rätt passage för att komma till tredje och fjärde våningen. För hade vi gått bort där uppe så hade det varit, om ni tänker det som att nästan huset har slagits av i mitten. Så att det är liksom nästan särat på sig. Så att du måste gå upp på olika etager för att komma upp. Men nu är vi på rätt sida för att ta oss till tredje våningen vad jag förstått. Precis. Och även här kan ni se att den här stålburen är intakt här för att man inte ska komma in i mitten här. Här verkar den vara i lite bättre skick än i andra trapphuset också. Här inne är det ju mycket kallare än den här våningen överlag eftersom här är fönstren trasiga överallt. Så här blåser det ju nästan rakt in. Så här är det ju lika kallt som ute. Och det är relativt kallt här alltså. Alltså det är jättekallt. 4-6 grader någonstans här inomhus. Här får vi vara lite försiktiga med var vi går eftersom det har legat vatten under så lång tid här som har droppat ner. Men det här rummet, alltså det... Jag vet inte så jag ska beskriva. Jag kan tycka att det är snyggt på ett sätt för det är väldigt, väldigt visuellt vackert. Men samtidigt så är det väldigt creepy också. Alltså det är väldigt tragiskt typ. Ja, det, alltså, väldigt tragiskt. Jag tycker det är jätteobehagligt. Sen speciellt att det är en vattenpöl. Det känns inte så säkert att vara faktiskt. Och det är väldigt svårt att beskriva och aktiviteten händer ju med att det är i stort sett hela sanatoriet folk har sett. Precis. Men absolut maxaktivitet på den våningen vi ska upp till nu, det är 4:an. Och det är där nästan alla har sett och hört saker. Men först ska vi till skrikkorridoren. Är den här i närheten? Mm. Och skrikkorridoren är alltså där de värsta patienterna satt. Precis. Visa vägen. Här skulle jag gissa någon slags matschakt kanske. Man kör upp varor. Ser ut som det är någon slags hiss här som har gått ända uppifrån och ända ner till källan i stort sett. Någon har satt in en repstege där också. Jag hoppas ingen har testat lyckan med att klättra ner på den där däremot. Det här är alltså skrikkorridoren. Det är de värsta suttit. Det är här i de här rummen som är till den här korridoren som de värsta har, alltså psykpatienterna har legat och skrikit liksom.
Ja, vi har fått sätta på lite lampor nu också, för det är lite mörkt här faktiskt. Och här har folk upptäckt paranormala... Oh shit. Är det omklädningsrum? Ja, det ser ut som någon slags omklädningsrum. Här är alltså ett av de ställena där folk har känt av mest paranormala saker. Och det är skuggor och det är just skrik de har hört. Och här kommer vi ha en hotspot ikväll och verkligen kolla upp vad som finns här. Alltså det är verkligen, det här rummet påminner verkligen, verkligen om ett... När man tänker ett psykrum, alltså så här där väldigt galningar, det är så högt i tak och så kort i sidorna. Ser det ut som någon slags isoleringscell? Ja, men exakt. Jag skulle nästan kunna tro att det har varit en isoleringscell. Det finns liksom inga fönster, det är ingenting. Utan det är bara högt i tak och väldigt litet rum. Ja, men det måste vara någon slags isoleringscell. Och det är som sagt var väldigt svårt att beskriva vart det har hänt paranormala saker i och med att alla säger att det har hänt i stort sett överallt. Alltså det har ju bott folk här för att dö, så det har ju säkert dött folk överallt, ja, som sagt. Så att det är liksom, det är inte just här har någon dött, utan det är precis överallt. Det är överallt liksom. Här står det då stängt icke-foto, men vi är ju lite rebelliska så vi måste i alla fall titta vad som är. Jag vill påpeka också att det står stopp, stopp på dörren. Jo, men jo, jag förstår varför. Här har vi då en del av byggnaden som är totalförstörd och här har vi förmodligen svaret på varför jag inte tycker det känns som totalt 7000 kvadratmeter. Och därför att man inte kan gå på 7000 kvadratmeter. Här inne är allt från golv, tak och väggar totalförstört som ni ser. Det är ändå häftigt att se. Och jag kan tänka mig att alla de här hålen går rakt genom hela byggnaden. Men nu är det dags att gå upp till fjärde våningen där det har hänt mest saker. Och jag är lite nervös ska jag säga, jag gillar inte. Jag har hört väldigt mycket om den här fjärde våningen. Ja, det har faktiskt jag också. Och precis som LaxTon i Sverige så finns det en norsk motsvarighet som heter Norwegian Ghost Hunters. Som kommer faktiskt och hjälper oss här. Och de har verkligen beskrivit att fjärde våningen som både hört och sett saker. Så... Ja, men de berättade som att det är extremt mycket här uppe och därför är jag lite nervös att gå upp hit även om det är på dagtid. Uff. Är det ett kök av något slag? Här verkar vara något kök av något slag. Här har de sågat upp golvet. Jag vet faktiskt inte varför. Och det ligger även en hel spis. Men gud, det är ju ännu mer. Ja, det är minst en eller två våningar neråt. Oj. Fönstren är alltid på glänt. Jag vet inte om vi försöker vädra. Det känns väldigt rått och fuktigt här uppe överlag. Det luktar väldigt så här, om ni tänker er en vind, väldigt så här blöt vind. Det luktar mögel. Det här rummet har jag hört ganska mycket om här inne, det här biblioteket. Men ja. Här finns ingen belysning. Vi får se om vi ser någonting. Fast det här var ju fint. Det är döda fåglar i en burk. Men vad är det här för sjukt? Är det på riktigt? Ja, det ser ut att vara riktigt. Det här är ju, alltså det är döda fåglar. Alltså nu mår jag fan illa på riktigt alltså. Men det var ett väldigt fint rum. Varför lägger man döda fåglar i en burk? Jag har inte en aning. Ja, det här var väldigt fint ja. Ja. Tänk dig, om det är så här fint nu, tänk dig då hur fint det var förut. Ja, det här var ett väldigt fint rum och förutom döda fåglar i burk. För döda fåglar i burk är ingenting som jag är ett fan av. Nej. Men finns det alltså, går det komma upp på vinden också? Vi har lite artiklar och sånt här också. Går det komma upp på vinden också? För jag ser att det är ett hål i taket där. Och det är en vind. Ja, eller? Det finns en trappa upp har de förklarat. Jag tror att jag vet vart den är ifall du vill gå och titta. Nej, det vill jag inte. Vi har lite böcker kvar och lite tidningsartiklar. Mycket sådana här små medicinflaskor. Mm. Ja, men det kan jag tänka mig. För i källaren höll det ju... Jag vet inte vad det här är dock. Jag tyckte det var ett biljardbord när vi gick in. Men nu ser jag att det inte finns några hål. Vem har gått barfota här? Va? Det är någon som, man ser ju fototryck överallt, men vem har gått barfota här? Jonna? Mm? Vi var ju uppe här och vi har ju varit och svept igenom en gång för att kunna göra det här intro så att vi ska kunna hitta. Och det här var ju inte där då.
För att om du kollar påsen där så är det mina hudprodukter jag lämnar här uppe. Vilka gick den här våningen? Jag vet inte, det här är sinnessjukt. Det här var inte här igår. De har ju försökt bevara mycket från själva huset. Från den tiden när det öppnade och det mesta verkar finnas i det här rummet. Men jag har hört att de har fått sätta plexiglas för att folk bryter sig in här och snor saker på nätterna. Så egentligen ska det vara mycket mer saker där inne, men väldigt mycket är stulet faktiskt tyvärr. Så jävla tråkigt. Är du beredd att gå till de här rummen där det ska hända mest? Om jag. Om du är. Nog med att det är mycket bilder här inne, men det har varit ännu mer kan man säga. Men vad är det bilder på? Det ser ut som så här barnkatalogbilder. Ja, ah, jag tror att det är fashion. Jag tror att det är alltså fashion. Är det någon patient då som har gillat? Jag tror att den har haft en väldigt stor passion för det hela mode. Det är hela väggarna här. Ja, men alltså kolla här. Det har ju varit överallt. Ja, överallt. Ja. Ska vi ta en liten sväng här bortåt och sen vänder vi tillbaka till de här och avslutar i de värsta rummen? Kom nu. Här har vi då den här stegen upp till vinden. Jag måste känna så att den sitter. Och här kommer vi vilja gå upp och kolla lite snabbt på spökjakten. Vi har inte fått bekräftat att det har hänt något direkt på vinden faktiskt. Och jag vet inte direkt om några patienter har varit här uppe. Men vi tänkte ta en sväng och titta i alla fall. Men nu beger vi oss till de värsta rummen och sen avslutar vi den här rundvandringen för att börja packa upp och göra i ordning inför spökjakten. Här inne har ju folk hört en hel del och det, jag vet inte vad det är, om det är någon slags predikning eller att man sjöng en liten grupp. För rummet är inte så stort för att samla liksom mycket folk och läsa psalmer och sånt. Jag vet inte om det var mer privat att man kom hit och pratade med någon. Men här inne har det hörts väldigt mycket konstiga ljud och skuggor och sånt, så här kommer vi hålla ögonen lite extra. Det här sägs då vara husets mest hemsökta rum. Ja, här ska det både vara skrik, skuggor, utslag på alla mätare och allt man har med sig. Ja, det har hänt hur mycket som helst. Så det här ska bli intressant om vi får någon kontakt i det här rummet. Precis, jag tänker att LaxTon ska ha en övervakningskamera här så att vi ser ifall någonting skulle hända. För det står ju 3 sängar här inne också som är bäddade typ. Ja, jag vet inte om du har försökt återskapa lite ja, här. Ja, men exakt. Som sista grej ska vi gå och titta på det näst mest hemsökta rummet och sen beger vi oss utåt. Mm. Bra jobbat. Det här är också ett av husets mest hemsökta rum och jag har faktiskt ingen aning om varför. Det enda som finns i det här rummet är då en stol i mitten av rummet och sen en stor garderob som ser lite creepy ut. Men jag har ingen aning om varför det faktiskt är hemsökt. Jag vet inte om det finns någon historia heller bakom varför det är hemsökt, utan det här är information vi har läst oss till. Information vi har fått av ägaren, information vi har fått av norska ghost hunters. Men det här är det enda rummet som har en namnskylt kvar på dörren. Ja, det är någon specifik som har bott här alltså. Ja, jag vet faktiskt inte, men det är den enda som har en namnskylt. Nu hörde man få den utanför. Mm. Ska vi gå ner och börja packa upp och göra i ordning och komma igång? Mm, det tycker jag. Så häng på, nu kör vi! En galen entré ni gör. Ja. Vart har vi tjejerna då? De kommer. De kommer. Ja. Yes. Ni kör fin åk. Ja. Ja, vilken tid det tog. Ja, någon måste ju komma med utrustningen. Vissa flög ju hit så ni får bära. Hopp. Tack.
centralen som vi har placerat upp här i sanatoriet. Vi har extremt mycket kameror utplacerat nu, så vi har full koll på alla hotspots som finns i den byggnaden. Vi har ett ställe där de har spelat in ganska mycket EVP, det norska teamet som har hjälpt oss här. Och så har vi en skrikkorridor, tror jag det kallas, där de har hört massa ljud. Så det finns kameror överallt nu som fokuserar på allting i byggnaden. Så vi har full koll på allting. Hallå Eloy! Hallå! Här har vi Geir från Norwegian Ghost Hunters som har den här större delen av kameror 24/7 egentligen. Ja, vi har övervakning på det stället här året runt. Så... Ja, men. Och vi har placerat ut våra 6 kameror ja. På andra ställen där det inte är täckning nu. Så nu har vi nog ja, kameror nästan överallt ja. Och ljudupptagningar. Och de ställena där det har placerat kameror nu, det är de ställena vi har haft mest upplevelser. Precis. Och händelser tidigare. Nu är det ju så att vi har nattkameror, så night vision kameror som filmer alla områden. Källaren har vi täckt väldigt mycket från förra, där vi har massa kameror. Och så har det monterat uppe i andra och tredje våning. Precis. Där har vi något som vi kallar för skrikegången. Skrikegången, ja. Där har det varit mentala patienter. Ja, just det. Som har ja, skriker mycket, det är därför det heter skrikegången. Där har vi fångat upptag av skritt, väldigt mycket ljud. Och så har vi uppe i fjärde etage, fjärde våning. Precis. Där har vi fångat visuella ting på väggen i form av ljus som blinkar på väggen. Ja, just det. Och skygger har vi också fångat där på. Så vi har skrikkorridoren, om man säger så. Ja. Sen har vi det rummet där vi har fångat, när ni har fångat och sett de små prickarna. Ja. Och så vidare, bort i fjärrvåning så är det ett rum där vi också har fångat mycket ljud. Ja, just det. Och där har ju kamera med ljud, så där fångar upp ljuden också. Precis. Där har vi ju fångat upp stämmer som har snackat till oss. Det verkar som kommunikation med ja, just det. Oss. Intelligent kommunikation. Precis. Vad tror du vi kommer se ikväll, höra tror du? Jag tror att det kanske fångar upp ganska mycket på ljud. Förhoppningsvis också något på video. Vi har inte fångat upp så väldigt mycket på video, alltså visuella ting här. Men det kan ju också få reaktioner på instrumenter, apparater. Så det tror jag det får, speciellt upp i tredje och fjärde ordning. Precis, och det är där vi har satt allting ja. Nu. Men vi säger det här, sanatoriet. Mm. Hur hemsökt är det jämfört med de andra ställena? Det är det enda sanatoriet vi har varit på. Vi har varit på många andra städer. Men det är inte det värsta stället i Norge, det är det inte. Nej. Men vi har händelser här som liksom är vanskliga att förklara. Ja. Så definitivt att det är ett eller annat här. Nej, precis. Och vi har ju många i Sverige som vi har varit runt på och tittat och kört och fått en del bra resultat. Så jag tror vi kommer få någonting, för vi har så bra övervakning och ljud och allting nu. Så det här kommer bli toppen. Det som är lite morsomt är ju att dere snackar ju svensk. Mm. Så om vi får, hvis dere får lydupptak på svensk ja. Och norsk, alltså det blir så morsomt att se respons. Ja, precis. Här har vi alltså vår nya utrustning och det är en portabel Kinect. Ni har ju sett de andra tidigare, de stationära som vi haft, de som sträcker upp sträckgubbar och skjuter ut IR-punkter. Den här är alltså portabel, så den här kan vi gå omkring med i alla korridorer, alla rum och ja, den funkar på det här sättet. Som Niklas vänder sig hit så mappar upp han. Mycket mer flexibel lösning att vi kan gå omkring med den här och slipper det stationära. Så den här hoppas vi på att vi kommer gå in i någon lång korridor och att den mappar upp de som står där. Det vore grymt. Så vi har ju nytt kommunikationsverktyg med oss nu för den här säsongen. Och den pratar faktiskt bara engelska. Vi kommer att köra mycket utomlands så det passar oss väldigt, väldigt bra. För det är ju så, de verktyg vi använder, många tror att det är ord som kommer ur egentligen. Men det är ju faktiskt det att det är olika frekvenser som vi tolkar och hör in egentligen. I Norge och här, framförallt här i Luster ska jag säga, så har de inte FM-bandet. Det har de stängt ner helt. Det är ju våra, framförallt SP7 är ju lite beroende av den. Och
Därför blir det extra spännande här, för har man inget FM-band, då kommer inte någonting av radiobruset igenom. Så får vi svar på den, ja, då är det nog helt unikt. Så då står vi på plan 4 och vi håller på att rigga upp våra kameror som ska försöka fånga det som finns här uppe. Och det här rummet vi går in i nu, det är bland de mest aktiva rummet som är här. Det är sängar som finns här, ni kommer få se det alldeles strax. Riktigt creepy. Det som har varit här är att de har hört röster, ljud, och de har också fått upp prickar på väggen, så ljusbollar på väggen här borta. Det vi har gjort här då, det är att försöka, nu riktar vi kameran mot de här prickarna och försöker fånga dem. Vi har också ljudupptagning här, som ni ser där, för att fånga de ljuden som kommer härifrån. Och vi har också våran PMB, alltså Paranormal Music Box, speldosan som ni känner igen. De finns här för att kunna se ifall någonting passerar i rummet, så kommer det aktiveras direkt. Hej och välkomna till Harastölens sanatorium. Och jag skulle ljuga om jag sa att jag inte var rädd för det här, jag verkligen. Och det här är ett sjukt stort ställe. Där över alltså nästan 8000 personer har dött. Vi snackar 7000 kvadratmeter. Så det är helt omöjligt att söka igenom allting. Så vi kommer fokusera på olika våningar och olika hotspots som vi har fått tips av de norska spökjägarna. Och när vi går runt så är det viktigt att... att hålla ihop. För håller ni inte ihop så kommer ni tappa er bort er. Som att det är så himla stort. Så tappar ni bort er, så ta en ficklampa, lys ner i backen på era fötter och skrik. Ja, och det är inte bara om ni tappar bort er. Det finns ju risk att folk får panik och skriker och försvinner iväg någonstans när de blir rädda. Och gör ni det så finns det risk att ni kan gå igenom golvet. För det är på över 50 ställen golvet inte är intakt, så då åker ni igenom hela våningar. Och det var jättetråkigt om någon skadades. Så får ni panik och skriker hur rädda ni än blir. Rikta lyset neråt och skrik ut allt vad ni kan, så kommer någon och hämtar er helt enkelt. Är ni sugna på att höra grupperna? Ja. Då har vi grupp 1, så kommer jag ta med mig Niklas. Jag kommer ta med mig Tarsan och Johanna. Och vi kommer ta våning 4. För vi vill ha en bra start med mycket paranormala aktiviteter som vi hoppas på. Och det är den våningen som de norska spökjägarna har sagt att det är mest aktivitet på. Så jag hoppas på en bra start. Och du kommer ta med dig? Jag kommer gå i källaren och jag kommer ta med mig grannen. Jag kommer ta med mig Gustav och Tony. Mm, det kan bli spännande. Källaren är riktigt läskig alltså. Mm, ja, men jag gillar källare. Ja, men du har varit mycket källare på många ställen. Det är min grej. Vind och källare är min grej. Men vi har inte haft så mycket aktivitet i källare tidigare, så vi hoppas på riktigt bra. Och sen har vi grupp 3, då har vi Daniel, Jerre och Pau. Ni har 2 hela våningar att svepa igenom, alltså våning 2 och 3. Så sök så mycket ni hinner, så hoppas vi på riktigt bra aktivitet när vi åkt nästan 30 timmar bilfärd dit. Yes, ska vi köra igång eller? Ja. Är ni taggade att köra igång? Ja! Då kör vi! Se, då har ju Niklas tagit med sig Jocke, Johanna och Tarsan upp på plan 4. Och det är faktiskt den mest aktiva våningen, med att den norska gruppen har ju varit här och upplevt väldigt mycket just på plan 4. Så det tror vi kommer bli en väldigt bra start på kvällen och natten. Yes, då är grupp 1 samlat här och vi ska gå upp nu till fjärde våningen. Vi är på andra våningen tror jag. Och det börjar redan bra om vi kollar här. Vi har lite rullstolar. Nej, men det ser riktigt creepy ut här överlag, alltså med långa tunnlar och korridorer. Mm. Vart har vi trapparna för det första? Vi ska upp här, så vi går upp. Här. Jag tycker hela den här trappan är riktigt creepy alltså. Det är stängslet som är här. Så var de tvungna att stoppa in, för patienter tog livet av sig när de hoppade rakt ner. Så det har ju suttit här också, så det har ju hänt en del grejer här istället. De norska spökjägarna har även sett, när de har stått här uppe, så har de sett ett ansikte som har stått och kollat på dem genom dörren. Ja, det har jag också. Mm. Här är det helt förstört. Då närmar vi oss fjärde våningen. Det är någonting som blinkar här. Tarsan, kom med din också och se om du får samma. Ja, det gjorde du, Tommy. Ja, kolla här. Där. Det har typ aldrig blinkat likadant på 2 stycken. Ja, det är där. Det är till vänster. Är det här? Det måste vara dit. Finns det någon här inne? Det är en blinkad på. Det här är vid dörren. Här någonstans är det någon stråk.
fortfarande. Nu. Oh! Lyssna. Det är någon här alltså. Nej gud, hjälp mig snälla, jag vill inte. Jag är rädd för sånt här alltså, helt ärligt. Jag kan ju säga också så här att det är ingen el eller något, för det finns ingen el här förutom i två våningar ner typ. Ja. Det är det enda ju. Vi gör så här då, om det är någon här, kan du gå upp till rött? Är det en man som är här? Kan du gå upp till rött? Om du förstår vad jag säger. Norska förstår ju svenska, som vet ju vad vi säger i alla fall. Ja. De borde ju förstå, men det kom ju och gick. Ja, då är det försvunnit. Ska vi se om de har gått mot rummen här? Ja, vi går och söker vidare. Men det var läskigt när man hörde nästan i huvudet hur den mätan lät. Eller hur, det kände också. Nu börjar vi komma bort mot den segment här på fjärde våningen där det är mest aktivitet. Och det är de rummen som är in här som det ska vara. Oj, nu blinkar det till igen. Det är bra, följ med oss in hit nu. Följ med oss. Den. Här har vi en aktiv korridor. Den är ganska trång, men vi kan ta den sen tror jag. Ja. Så vi ska gå och aktivera lite mer grejer som vi har framför kameran här. Yes. Så vi går in och så går vi rakt fram. Jag blir rätt nytt. Vi har ju våran REM-pod som står här. Så den ska vi aktivera. Och kanske ska förklara för nya tittare hur den funkar i och med att det är säsong 2. Jajamän. REM-podden är en liten sån här puck med fyra lampor som indikerar. Oh. Det bara slår upp till rött. Så du? Ja, jag såg det. Och den här kommer generera sitt eget magnetfält. Och det som kommer krävas är att... Min! Nu, titta! Vad intressant, då drar vi igång den här direkt. Den är aktiv. Och nu, den är riktigt stabil. Det här är inte soft. Till och med den. Vad innebär detta då? Finns det någon här hos oss? Nu är det ett högt fält av energi i det här rummet. Okay. Det är jättestarkt. Det där brukar inte gå igång. Alltså Tarsan, jag skiter på jag är nojig. Det känns som att någon håller i min hand. Vad är det som händer? Någon trycker på min hand. Vad är det som händer på riktigt? Ser ni det här nere? Hallå, någon ser ni det här? Vad är det som händer? Vad är det här ens? Alltså hör ni hur det låter? Den här indikerar nu. Det som krävs är att någonting är så här nät. Jag orkar nästan inte hålla upp. Vart är du någonstans? Jag orkar nästan inte hålla upp här, men det krampar inte. Kan du kliva åt sidan lite grann? Så du... Tack. Här har vi då vår lilla speldosa. Jag tänker att vi ska rikta den. Jag tror vi måste köra den som vi hade den där. Ja, vi ställer den där, men så står vi alla på den här sidan. Och sen ber vi den kan alltså komma igenom. Du måste komma på den här sidan, Jukke. Yes. Jag sätter igång den. Och Tarsan också. Kliva över. Då är det någon här inne alltså. Du såg ju hur jag gjorde. Ja, just det. Nu försvann du. Nu är du tillbaka. Du är tydligt här inne, ser vi. Ja, nu jag känner att det är ilar i kroppen. Det är säkert nu, genom Kina. Ja, nu känner jag också. Nu är det riktigt kalla kvar här. Alltså, jag har skit om till mina arm. Ja, då börjar ju mina axlar alltså. Nu försvann du igen. Varje gång jag säger. Vill du stanna den där, Rosan? Vill du komma till våra mätare istället för den där? Vi tar igång kommunikationsverktyget i och med att det är så pass mycket aktivitet. Vi kommer sätta igång ett... Nu blinkar det här igen. Vi kommer sätta igång ett kommunikationsverktyg här. Så finns det någon här inne som vill prata, så kan ni prata genom det här verktyget. Och prata på, så försöker vi tolka så bäst vi kan helt enkelt. Precis. Vi har ingen aning om vilket språk som kommer komma igenom. Nej. Så vi kör. Ja. Vi drar igång. Jag kan ju tänka mig att det här sanatoriet har varit väldigt många... Det har ju varit besökt och de har haft det som alla olika saker. Så här kan bli lite... Väldigt mycket nationaliteter kan jag tänka mig här. Givetvis. Så vi har ingen aning om vad vi får igenom i stort sett. Jag måste bara fråga, var det du som viskade? Ja, jag fick lite huvudet så in i helvete alltså. Vad tycker du? Ja, så här nacken. Jag känner mig så här yr typ alltså. Det är något att fortsätta. Mm. Vi rör oss lite. Ska vi sprida ut oss och sätta oss i... Jag stänger av den här dosan nu. Den på höger sida. Så sätter vi oss lite utspritt i sängarna. Vill du komma till någon av oss här? Ska vi sätta REM-podden i mitten av golvet kanske? Nu har vi fått kontakt här. Vad är det som händer? Vi har kontakt. Vi ska se här. Det är så. Vem är det vi har med oss här? Kan du säga ditt namn, om du förstår mig? Nej, jag är inte ens.
Det är helt otydligt alltså. Det där var... Men hur... Alltså jag fattar inte vad... Så du vaknade? Nej, jag vet inte. Det var... Vill du säga ditt namn? Kom in i det här rummet och säg ditt namn. Eller påverka vår instrument. Vi har känt av dig och så har du försvunnit. Om du inte vill prata så visa dig på våra mätare här. Så att vi förstår om du inte vill prata med oss. Så får vi försöka kommunicera på det sätt du vill helt enkelt. Furniture. Ja, förlåt. Sa den furniture? Jag vill inte sitta på den grejen. Tack. Ja, det är vi satt i sängarna. Vill du inte att vi sitter i sängarna? Få våra mätare och blicka. Sa den på riktigt furniture? Jag sa furniture. Det gjorde den. Jag går så i hela nacken. Ja, alltså. Det är samma här. Jag lovade det här. Ja. Alltså. Det där är inte ens... Furnitures alltså. Är ni säkra? Jag är 100% säker. Kan... My room! Det är så my room jag sökte! Du är så mitt! Ta det lugnt. Ingen panik. Jag vill försöka titta på mig. Jag... I'm there, my room, furniture. Okej, okay, nu... Åh, det är jobbigt! Kolla era mätare nu! Min blinkade rött. Ska vi gå ut i rummet? Vi ber om ursäkt. Vi ber om ursäkt och går ut i rummet. Jag vill inte vara kvar. Nej! Jag klarar inte, alltså jag skiter ont i kroppen. Den går bananas mätaren. Okej, okay, vi alla lugnar oss. Bra, nu titta, nu gick mätaren igen. Eller med rum. No way, eller vad sa den? Det lät som det. Leaving och eller daring. Daring? Vad är det för något? Det utmanar oss, typ att stanna kvar. Vi vill inte utmana för vi vill ingenting illa. Kan du visa dig framför den här kameran? Kolla på min hand alltså, jag är så rädd att det... Mina ben skakar. Hade det inte varit, alltså... För att vi åkt så långt hit så hade jag nog sprungit ner. Jag är på samma nivå. För när den sa my room of furniture, så alltså där... Kan vi prata? Försök... Excusing. Okej. Okay. Om du bad om ursäkt så är det helt okej. Okay. Vi är lite rädda. Det vi borde göra, det är att vi ska gå ut nu till ett annat rum och aktivera ett annat. Ja. Så vi går ut och så går vi direkt vänster. I det rummet har det blivit fångat ett ljud som sa gå ut. Alltså har vi haft någon gång det piper så här mycket i varenda instrument hela tiden? Startar på en gång. Mätarna går. Knackade? Det var jag som lyfte den. Ah. Men jag vet inte vad det är. Hörde du också My Room? Amen. Så jag tycker vi gör så, vi lämnar det här rummet. Får vi se om de kan påverka instrumentet. För det här är ju fortfarande övervakat med ljud till de andra i centralen. Vad säger den? Men nu är det ju jättenära. Titta! Jag har aldrig sett gult på den där innan. Vill du inte att vi går ut härifrån? Nej. Nej, det är nästan som stannar kvar. Vad ska vi göra då? Vi gör det, vi måste lämna dig tyvärr. Du kan följa med oss. Du får jättegärna följa med oss. Är det okej att vi går till nästa rum? Om du vill att vi stannar för att du vill prata med oss, kan du komma till mätarna då och göra någon signal så att vi förstår att du verkligen vill att vi stannar? För vi vill respektera dig och vi vill prata med dig. Vi tappade kontakten precis med kommunikationsutrycket och då la ju mätarna av. Så jag tror den personen, eller anden, tror jag gick ut. Inte hit, men jag tror det är det rummet där man spelar in det ljudet, gå ut. Ska vi leta vidare? Ja, vi vill leta vidare. Riley, hur har du känt i kroppen? Jag tyckte det var fett obehagligt att stå med ryggen däremot, liksom, som vi gjorde alldeles nyss. Det var riktigt obehagligt. Men kände du alltså obehag också? Jag kände jätteobehag. Nu kommer vi in i ett nytt rum här. Här står det bara en stol på golvet. Kolla i den stolen, Jocke. Passar du? Kolla i stolen. Det är den här. Nu kom det. Vill du komma hit till oss? Ska vi se? Nej. Ja, här. Här. Nu verkar det komma på mätarna igen. Bra. Nej, igen. Vill du komma till stolen här och sätta dig? Vi har kontakt igen. Vi har kontakt nu. Och är du med oss här inne? Riley, du hade något som, som klättrade på dig. Nej, det sa på mig. Bra, och där stack den. Ja, det är det jag menar. Jag såg också det. Ja, det var ju någonting som klättrade. Ja. Där dykte den upp, kolla. Vart är det? Det är fast, kolla, två stycken på väggen.
I garderoben. Garderoben. Det är två stycken i garderoben. Försök vända till Ryan så man kan se. Nej, jag måste hålla den stilla. Ja, vi ser den nu den här kameran. Ja. Vart är det? Ryan står i vägen nu. Ja. Försök ställa dig igen. Nu utslag på dig Jocke och utslag på er alla. Visa upp precis bakom dig. Oh shit. Ja, det är helt. Det är någon som står vid dörren. Ja. De kryper på Riley och nej. Två stycken, en till. Ja. En är i garderoben. Där. Kolla kvart Riley. Riley, de är överallt på dig på riktigt. De är på Riley. Ja, det är överallt. Det är en, nej. Två, tre. Det är flera stycken runt omkring. Var ska jag gå? Jag vet inte. Det är bara Anna står still, de vill inget illa. De smeker dig på ryggen. Där. Känner du någonting där? Ser du? De tar mig på tummen just nu. Nyss gjort tog de mig på tummen. Där. Har ni känt någonting på kroppen? Nej, inte. Det kommer inte kännas så här att någon tar på det, men att det typ vibrerar. Känn om det typ vibrerar. Jag blir helt så här snurrig. Du fick utslag också. Ja, det är utslag på hela handen. Det är ju helt. Ja, alltså, och det har alltid varit så här. Nu är det tillbaka. Två stycken. En på varsin sida nu, Riley. Nej. Ja. Där, och jag känner. Och så utslag på honom i Riley. Hur mår du, Riley? Jag vet inte om jag klarar att gå mycket längre, alltså. Jag håller på att bryta ihop. Shit, jag det kändes som att det var någonting. Det är två bakom, som Riley. Tog på höger sida. Ja, de är på höger sida. Ser Alex? Ja, det är någon som tar mig på armen också. Eller? Ja, precis här. Jag hade ju nacken, det får se om jag har fått ett märke, för det gjorde jävla ont. Och jag har fått en som har tagit mig på armen och du har fått på tummen. Alltså, tummen, ja. Ja, de är kvar hos dig, ja. Really. Det är två stycken nu vid dörröppningen. De hoppar och så går de upp efter liksom väggen. Efter dig. Nej. Ja, det är ingen slump att de kommer både på den här och mätarna samtidigt. Det är... Nej, verkligen inte. Alltså... De här hoppar mellan dig. Om ni är här, säg något. Bada, eller hur? Bada, eller hur? Ja, det knackar till. Knackar det? Ja. Vart knackar det? Där nere, om ni är ljud. Vem? De har ju ingen här. Här är. Ja, men det hördes som en dov, väldigt dov knackning. Det var ett jättehutt liksom. Nej, det var inte. Den är kvar på Riley. Ja. Helvete. Men shit. Och det är inte Rileys kamera för er som tror det. Kan... Oh. Där också. Och där är det. In där inne. Det är riktigt starka. Gå in. Gå mot. Nej, går du först. Jag tar inte tät eller sånt här. Den är hos Riley också, det är det. Vad är det nu? Vad händer? Jag höll på att simma alltså på riktigt. Testa gå in där. Testa, nej, gå in jag gör det bra så. Testa Niklas och gå in där. Jag höll på att simma. Jag driver inte alltså. Det är inget skämt. Jag var så i och illa måndag till. Och det, jag blev också illa måndag. Alltså jag... Det är bara att kolla på mätan. Det bara ryker om... Du är där inne. Kan du visa det för mig? Shit vad den ger utslag alltså. Det där är ju helt... Alltså testa Riley och gå in. Alltså det var som att... Wow. Nu kommer det igen. Den här, ja. Ah, shit. Det här är inte normalt alltså. Jag hörde en kvinnoröst. Hör ni det? Var det? Ja. Niklas har en kvinnoröst här så vi ska försöka få den här rösten att prata igen. Finns du med oss här? Nu. Kontakt igen. Vi ser. Vi ser om vi får en kvinna. Vi får inte springa. Nej, okej. Okay. Inte springa. Nu är det kvinna i alla fall. Det var precis det jag hörde. Jag hörde kvinnoröster. Finns det en kvinna här inne? Är det en kvinna här inne? Is there a woman in here? Att jag frågar flera språk är att det har både varit engelsktalande här och norsktalande och förmodligen även svenskar också. Come out. Sa den det? Du säger det som jag tyckte det. Jag tyckte det låter någon annan säga det för. Come out. Så då hoppar hon där ute igen. Come out while. Öppna den Jocke så lyser jag in med den här. Se om det är något som dyker upp. Ingenting. Kolla på in. Jag vill gå ner nu. Va? Jag vill gå ner nu. Såg du något? Nej, bara en skugga på att det finns ingenting som har rört sig där. Det är helt omöjligt.
Ska vi avbryta för nu? Ska vi avbryta för nu? Ja, och låta den andra gruppen gå så får vi lugna ner oss. Okej. Okay. För jag lyste där och som du ser så kan ingenting i det här rummet ge skugga. Rör er hur mycket ni vill. Testa rör er bara. Nej. Och det var någonting som rörde sig i en skugga där. Och jag vill att vi testar vart det kommer ifrån. Kan tre personer så att ni inte är ensamma gå dit. Alltså in i det rummet, vi ska ju ändå tillbaka. Sen rör er ni er och då ser jag om det kommer ge en skugga där. Niklas, du kan testa. Ja. Du som är lite orädd. Nu har jag en lampa med mig. Ska jag ha en lampa? Ja, så ska vi testa här. För du var här, alltså jag kände, ser jag skuggor då vill inte jag vara kvar. Alltså. Kan du röra dig runt där Niklas så att jag ser när det kommer en skugga? Nu syns din arm. Ja. Nej, men vad var det då? Det kom ju ingen skugga. Nej. Vart kom det ifrån då? Den kanske gick rakt framför din ficklampa då. Ja. Men du hade väl K2-mätare då? Ja. Jag kan säga så här, att norska teamet har ju fångat skuggfigurer där. Har de fångat skuggfigurer? Ja, de har sett skuggfigurer. Om de har fångat dem inte, men de har sett. Ja, då är vi där. Ja. Vi kommer gå ner nu. Nej. Nu har Niklas fått en beröring till här också. Precis. Det är någon som tog upp örat. Det är jag också. På det här, jag vet nu exakt vad ni känner och vad ni menar nu. Kan vi gå neråt? Det var på. Kan vi gå neråt snälla? Jag börjar få panik. Gå sakta mot väggen. Ja. Jag vet exakt vad ni menar. Det var så här. Det här pillar mig på. Fy fan, vad är det? Vi går ner så länge. Jag har blåst i min nacke. Nu går vi ner. Ja, jättebra. Det var häftigt. Riktigt så här. Rakt i nacken. Vi går in till de andra nu och jag mår verkligen inte bra. Så det här tog på mitt psyke. Jag kunde aldrig förvänta mig det här någonsin. Det var sjukt. Det var bara... Det är så sjukt att det börjar med det här. Jag vet inte hur det kommer fortsätta liksom. Men jag vet inte om det var ondska. Det kan inte jag svara på. Men det var bara väldigt starkt. Men jag vet inte om det var elakt. Det var att det kom så mycket på en gång. Ja, man var så påverkad på alla sätt. Och Riley, speciellt du, det var de ju på. Det är väl ingen åt det här. Hörde du var det banka? Det bankade. Jag hörde också en smäll. Det är ingen där uppe. Nej. Kom det uppifrån? Ja. Det bankade uppifrån. Jag hörde något ljud innan och sen bankade ja, när jag hörde tyst. Det också. Jag hörde det också. Nej, vi går till intran. Okay. Ja, jag tycker vi går tillbaka. Jag har ingen grej. Ska vi se här. Vi har grupp nummer 2 nu som ska gå iväg och de ska ner till källan. Det är Tony, Jonna, grannen och Gustav som kommer gå ner där. Och där är det en väldigt speciell miljö. Det är becksvart och det kommer bli en upplevelse dess like. Och de kommer nog säkert fånga någonting. Dörren bakom oss här leder in till källaren. Och det är väldigt kallt här. Så att, ser ni rök i munnen så är det liksom att det är kallt. Det är inte över 10 grader kanske. Nej, jag tycker så det är tur att vi inte har med den här mätaren. För den hade visat väldigt kallt. Men vi har väldigt mycket andra mätare med oss. Yes. Som jag tycker vi står på nu. Yes. K2-mätarna känner igen, de har vi haft tidigare. Vi har periskop och lite kommunikationsverktyg. Mm. Så att, vad ska vi göra? Vi går in. Vi går in och så känner jag av. Höger eller vänster? Tony. Ska vi ta vänster direkt? Yes. Det är bra. Janne först. Här nere i källaren har det alltså varit väldigt kallt mycket tortyr och folk som har... Det är väl också så här att obduktionsrummet ligger väl här nere. De snittade väl upp folk för och tömde dem innan de skickade hem dem. För att hängde upp dem för att liksom all vätska i kroppen skulle rinna ut. Vad sa den? Nej. Nej? Ska vi se det? Oh my god! Här är det original obduktionsbordet här. Man ser hålet här. Det här alla kroppsvätskor ska rinna så att man hink och samlar upp blod och andra. Vi sätter paraskopen här. Det här är alltså det riktiga originalbordet från... Nej, sa du va? Men vad var det här som du sa? Hallå, ni får akta här för taggtråd här. Den går dit i alla fall. Ja, det. Om det är någon här nu... Är någon som ligger på det här bordet så kan du ju ljusa på mätaren där. Jag lägger min mätare där. Ja, men ska vi ta korridoren? Om vi går vänster upp här, för de har ju kameror som sitter där. Så det ska vara skapligt här. Du går ut där först. Vänster här. Vänster först då. Varsågod. Vänta på mig Henrik, lämna inte mig heller.
var det där? Ja. Vad fan var det där? Det var tråden. Nej, det var inte tråden. Jo. Nej, jag håller i den med vänster handen. Va? Är det samma som Niklas kände jag som någon som rörde hans arm? Det var något som kicklade mig här. På handen? Ja, så här hela Niklas vägen. Jag gick så här, ni släppte tråden och så skulle jag ta i den och så bara kände jag. Det var inte alltså, tråden, jag såg att det inte var tråden. Nej, det var inte tråden, det kicklade bara till hela, alltså hela, För Niklas berättade ju om samma sak när du upplevde. Här? Nej, där uppe, att det är någon som tog på handen. Ja, det var verkligen as, det var verkligen som, framåt var det, ja. Nu börjar det ändå kännas som det är något på gång. Ja, jag känner mig faktiskt bara, ja, det är bra. Yes. Det är väldigt svårt nu. Fick du lite utslag här? Nej. Ja, den är. Har vi någon med oss? Jag känner mig så jättelugn. Ja, det var svårt att tyda. Det var den här gamla. Okej. Okay. Du ser nu så... Här fick jag lite obehagliga... Ja, här fick jag också lite... Vi var här och filmade klippbilder förut. Okej. Okay. För att jag tycker att allting såg så himla... Vill du sätta det här? Vi sätter den här någonstans. Nej, för då är jag gärna. Vill du sitta på den här? Wow. Du är alltså med oss nu. Jag sätter den här. Ska jag sätta mig här igen? Ja. Om det är någon här, kan du komma fram till någon av oss? Du har fyra lampor här, så om du går till den jämte Gustav där och så till Jonna, Alex och sen på bordet här. Vad tyst det är. Känner det helt såhär, ni vet när man kommer in någonstans där det är ljud, helt ljudinsulerat, det känns som att man bara går in i en box. Ja, verkligen. Det ligger en massa människoben i nästa rum. Riktiga? Ja. Ska vi kolla? Vi tar det också då. Vi tar nästa rum. Mistake. Nej! Mistake. Jag gjorde väl inget misstag att jag gick in där? Nej, jag tror inte. Jag sa mistake, det var tvickligt. Vart någon går in där? Gud, det är inte så vild. Ja, testa bilden. Va? Så fort någon går in dit? Nej, testa bilden. Det räckte inte. Kan du röra vid Tony? Eller vid min hand? Min eller Tonys, Alex eller Gustavs hand. Rör vid någons händer här. Vilken av det här? Ah, oh, fuck. Rör den i dig? Ah, oh, fuck vad jag klädde av. Jävlar. Det där var jag inte beredd på. Ah, oh, shit, det var precis så där som det var igår. Fuck. Där, det är något som är där borta. Alltså, någonting i dig tror jag. Vi ställer oss där istället. Vad hände? Någon tog ju mig istället. Hon sa ju Alex. Ja, just det. Det finns ju en till Alex. Fuck, vad är det? Rör vi någon av våra händer här? Eller slå på våra mätare? Nu har jag tappat. Ja. Tack. Jag är stark. Bra. Jävlar. Nu är du stark. Kan du komma? Oj, jag vet! Chilla. Tack. Där fick vi jättestarkt. Tack för det. Åh, jag känner av det. På mina ben. Om det är någon här nu, vi såg det på mätarna. Tack för det. Det är norska alltså. Det är norska alltså. Det måste vara norska, det är inte engelska. Jag tycker inte heller det låter. Alltså jag vet inte om det är norska, men det är som att det är norskt tänker jag direkt. Det är norska. Nej, jag förstår inte vad han säger. Eller? Är det okej att vi är här inne? Hallå, jag har du som... Alex har det. Tack! Jag orkar inte. Där. Kan du komma tillbaka igen och göra ett kraftigt utslag? Långa ord, men det är svårt att tyda dem. Nu! Jonna, där hade du bra. Starkt på dig.
Så då. Ska vi fråga... Nej, det var jättestarkt. Ska vi fråga så här då? Är det en kvinna som är i det här rummet? Gå upp och mäta om det är en kvinna. Ja, här... Och hör du det? Jävlar, hör du? Här jag har. Tack. Min med är borta. Har vi en man med oss också? Nej. Är det barn som... Nu slår mig. Det låter bara som... Där. De synkar de här på. Sluta! Alltså antingen inbillar mig eller någonting, för det låter som... Alltså där utifrån. Ljud. Ja. Nu blinkar inget. Nu har du framför dig. Är det barn som springer här nere? Ena är synkade, ser du? Mm. Exakt. Dina Jonas där. Kan du gå upp på rött på våra mätare? Bevisa för oss att du är här. Okej. Oh shit. Jag vill inte vara med då. Okej. Okay. Nu stänger av kommunikationsförtyget. Den gick upp på rött på min. Eller så dör den. Eller så ska vi vara tyst. Eller så är vi helt tyst nu och lyssnar in om det händer någonting annat. Ja, jag vill inte. Jag kan inte. Om det är någon som är här, gör ett högt ljud så vi hör dig. Vad är det som låter? Hör ni? Sättet. Ja, jag hör. Vill du att vi går härifrån? Gå i så fall upp på våra mätare. Ja, men vi blinkar till. Okej. Vi är helt tysta igen och ser om kameran kan få upp det där bluppljudet. Jag hörde så tydligt. Ja, jag hörde det. Men det ser ut att kunna vara... Hör, jag hörde ju kameran. Mm. Blött borta i öronen så det droppar kanske. Men det låter ju inte som att det droppar, det låter ju bara... Ja. Eller? Eller finns det någon metall det droppar på? Det är tyst då. Okej, men vi går nu. Jag känner mig fan inte trygg när vi inte har... Ja, det går det. När vi inte kan prata. Jag tror att den stängde av och den ville inte prata med oss på det sättet i alla fall. Nej, precis. Och jag känner mig verkligen inte trygg när vi inte kan prata. I den. Nej. Vi börjar lära oss då. Det där räckte. Bekräfta att det finns här nere. Då är det dags för grupp 3. Och i den gruppen så är det då Jerre, Daniel och Pau som ska gå iväg. De kommer gå till plan 3. Och där vet vi inte så mycket om. Så det blir lite så här mystery-varning vad de kan lyckas fånga där. Så det blir spännande att se. Yes, då är det grupp 3. Det är jag, Paulina. Jerre. Jag var på väg att kalla dig något annat. Jerre är jävligt trött just nu. Niklas. Gär. Och nu har vi med oss Gär här också för att han ska kunna översätta ifall det är så att vi inte förstår. Mm. För vi har märkt att de andra grupperna inte förstår riktigt vad som sägs. Mm. Då tar vi med oss Gär så kanske vi får lite hjälp och ser ifall detta kan bli bättre liksom. Ja, vi ska ju kolla våning 2 och 3. Nu är vi på våning 3, så vi får se vad som händer. Mm. Alla kommer skita på mig, tror jag. Innan vi går ska vi hålla med mätarna. De funkar bara så. Ett klick, aktiverade. Ja, okay. Sen är det bara att titta om de börjar blinka och ha sig, så då kommer vi... Har vi någonting kanske? Så om man skakar mycket på dem, då är de så känsliga, så skaka inte på dem. Okay. Så håll dem bara så här. Så direkt när vi har fått indikationer på det så stannar vi till lite grann. Ja, då går vi. De här registrerar EMF-fält och teorin bakom det här är att finns det någon ande eller någonting så kan de här manipulera de här. Och då kanske vi kan ha sån tur som där. Som nu börjar det. Det är bara på hennes. Nej, alla tre gick. Alla tre, min också. Ja. Här kommer det. Jättekallt här också. Ja. Så om det är någon här, kan ni gå upp till rött? Visa hur stark ni är. Just nu är det bara paus, va? Mm. Lite på Daniel. Men jag är så rädd, jag är mottaglig, eller? Det är mycket möjligt. Det är ju sagt att du är mottaglig, eller? Vi har nu kommunikationsverktyget igång, så de kan ju manipulera den här och säga orden. Mm. Så får vi lyssna nu och försöka tolka vad de säger. Mm. Så om vi börjar, ska vi
Gabriel, tar du ledningen? Okay. Vilket håll vi ska gå åt? Ja, vi kan egentligen bara pröva någon av rummen bortom här. Har vi rum här inne också? Ja, vi måste pröva här. Vi börjar testa här. Ja. Så kan vi köra lite zigzag fram och tillbaka. Ja. Om det är någon här nu, kan du komma in till oss eller kom fram till oss här och påverka med verktygen här. Kan du gå upp till 3 om du är en kvinna? Kan du gå upp till 3 om du är en man? Kan du gå upp till 3 om du... 3. Det är en 4, det är en man. Wow. Jävlar vad hennes. Kan du säga om du är en man eller kvinna i det här kommunikationsverktyget? Kan du komma in lite och så säga det? Det var efter grejen efter det här. Vadå? De här, nu är det nästan dialog. Vi, ja, vi får svar tillbaka. Sa han mitt namn så dör jag. Nej. Tarm eller något, vad betyder det? Nej, det är nog. Det syns nästan som Paul eller Paul. Ja, det var nästan det. Kan vara det. Vad kan det ha varit? Paul. Ett namn. Paul. Han sa mitt namn. Alltså, det är... jag hörde tarm. Jag hörde mitt eget namn. Något med tarm. Jag hörde mitt eget namn. Sa du Paul nu? Få upp mätaren och blinka till rött om det var Paul du sa. Ja, han sa mitt namn. Jag sa ju inte att jag var tagit. Är någon som har följt med Paul hit? Har du följt med Paul hemifrån henne? Eller har du träffat henne här nu? Ja. Jag vet inte om du sa feminist, men... Ja, det var det. Skulle kunna vara det. Va? Insekt. Det lät som insekt. Jag dödar inte insekter. Jag har aldrig gjort det. Det är en grej som jag aldrig gjort. Undrar om det är någon jag känner, för att jag dödar aldrig insekter. Okay. Det är en grej som jag alltid har sagt, att jag tycker att det är onödigt att döda insekter. Är det du menar? Kan du gå upp till rött? Ja, alla. Det är någon som känner mig alltså. Ja, det, på något sätt, ja. Så du har kanske haft med dig någon hit redan. Som går bredvid dig på något vis. Det här är ju... Är det därför jag aldrig känner mig ensam hemma? Kan vara det. Oh my god. Hej på dig. Vem det nu är? Ingen aning. Nej. Du går upp till rött för ja. Och ingenting för nej. Har jag träffat dig? Har du följt mig? Jaha. Okej. Okay. Det känns som att man följt det här. Kan du backa en gång till? Backa lite grann. Tack. Backa lite. Backa, tack. Kan du vara snäll och backa? Först är mitt Gå ner till 1. What the fuck? Gå ner till 1. Om vi ska kunna prata med dig måste du backa. Vill du prata med Paul så backa. Vad är det som händer? Tack. Har du följt med Paul från Sverige? Hit till Norge? Ja. Kan det bli så? Ja. Vill du mig väl? Ja, det vet jag. Fortsätter med ja. Du vill det. Skyddar du mig på något sätt? Det är jag hela tiden. Ja, tack. Har du träffat min katt? Kolla. Och kommunikation här. Vet du vad min katt heter? Vad sa han? Close, tror jag. Vill du, vad betyder det? Nära. Att han är nära? Ja. Ett. Close at. Close at? Alltså nära. Closet eller close at. Alltså nära här. Vadå nära här? Kan vara nära här. Vi står ju och pratar med någonting. Kan? Nej. Nej. Jag vet inte vad det är sådär. Se till om ni vet vad han säger. Kan du gå upp till 3 prickar bara om du vill att vi ska stanna kvar? Oh. Det vill verkligen att vi ska stanna kvar, alltså jag har gått i det här rummet hur länge som helst nu. Ja, du kanske tycker om att prata. Är du från Sverige? Är du från Norge? Vi blinkar lite. Kan du gå upp till 3
om du vill att vi ska stanna. Det var tre. Ja. Men vi gör så här, vi får gå. Den får, nu får du följa med oss istället. Vi måste byta rum. Får vi gå ner för trapporna? Gå ner. Göm mig. Va? Gå ner så. Jag tyckte också att den sa gå ner. Vill du att Pao ska stanna kvar här med oss andra? Nej. Vill du, jag ska stanna kvar själv, eller hur? Ja, men nu måste vi gå ner. Vi går till knäkten. De säger att detta är ett av de värsta ställena. Nej, alltså jag klarar inte av det här mer. På plan. Jag vill inte. Jag vill inte gå in. Alltså det känns väl det. Okej, Niklas, följer du med Paulina tillbaka då, så går vi in här det sista vi gör. Japp, här. Så får vi ha det med. Ja, kommer du sen. Varför känner du att du inte vill med? Nej, men det känns som att det är för mycket. Och det känns som att det är någon som han kommer följa efter mig hela tiden. Det känns inte som att det är något ont. Nej, det är inget ont, men det är ändå läskigt. Jag vet att du inte är farlig. Men det är lite läskigt ändå. Vill du tillbaka? Niklas följer dig tillbaka. Mm. Om det nu är så att nu ska Paulina tillbaka, så låt henne vara i fred. Snälla. Och följ med oss andra istället. Vi tar med oss den här. Mm. Vad är det här för ställe vi ska till nu? Tredje etagen. Skrikgången. Skrikgången? Ja. Och det här är helt sjukt. Det här är på riktigt helt sjukt. För jag och Jonna, när vi gick här innan så hörde vi någon, jag vet inte om man ska säga barn sjunga eller vissla eller så. Nej. Alltså det är så här, jag vet inte vad jag ska förklara. Och Riley hörde exakt samma sak innan. Och ja, vi får väl se vad som händer. Paulina har i alla fall gått tillbaka nu, det får man respektera. Ja. Så jag hoppas inte hon får någonting som följer efter henne där heller. What? Det var jobbigt röst. Imagine, va? Sa du imagine? Nej, imagine. Nej, det är fasken alltså. Fan sjukt att den apparaten börjar prata engelska liksom. Lek med. Lek med. Jag har hört något. Lek med. Ska vi leka med dig? Jag trodde han leker med oss. Leker du med oss? Se om ni har energi här med grabbar. Backa lite grann. Backa lite grann från honom. Shit, det är så fan. Ja, jag börjar känna det. Kände du så här? Ja. Men fortsätter ändå. Om du är här. Rör Jeremias. Ta energi från mig och rör Jeremias i nacken. Va? Hör du inte norska? Jeremias är mitt namn på engelska. Det lät som det. Jag tyckte också det alltså. Ta min energi nu och rör Jeremias i nacken om du är här. Ja, vi kör sist. What the fuck? Det lät som powerful. Vad sa du? Jag fick rysning i hela kroppen. Oh, jag fick jätterysning. Look at you, powerful. Oh, vänta. Jag ryser, men du ryser jag som fan. Alltså. Jag ryser, hela min kropp ryser. Ja, det här var stark. Så tätt in på också. Ger det sig på min nacke kan jag säga. Jag går gåshud på hela benen. Ja, det här var den sjukaste känslan jag haft alltså. Jag har varit nästan tårögd alltså. Shit alltså. Vi förstår att du är jättestark. Ah, min nacke går den på. Det var inte min nacke du skulle röra. Jag tycker vi går ner till de andra nu. Ja, då går vi bara gå ner här. Så går ner, ja, vi rör oss. Han skrek ju verkligen. Ja, två gånger så snabbt tätt in på. Långa ord. Shit alltså. Die. Nej. Ja. Sa den där? Nej. Jo, det var det. Väldigt. Fuck, jag såg det. Vad fan såg jag? Vad fan var det jag såg? Och sen die också. Vad är det som stod nere? Alltså jag såg någon stå här. Jag såg fasiken någon som stod där. Är du här inne? Jag har ju ficklampa. Nej, men jag tänkte tända för jag trodde det var någon som hade gått in dit. Och sen die också. Die. Vi går härifrån nu. Vi lämnar dig. Så lämna oss där. Shit, vad är det här? Nu är jag på riktigt lite skitnödig faktiskt.
Yes, då går vi tillbaka till de andra. Pau har ju redan gått som sagt, så vi ser, vi går in och kollar vad som händer hos de andra nu. Vi kommer alla vara på våning 3 och 4 som är lite final och försöka ta reda på vad det som finns där uppe helt enkelt. Det vi har hört är då att en bosnisk liten flicka har tagit livet av sig där uppe. Så det kommer där vi har fått igenom. Och det verkar vara ganska bekräftat här. Det ska ha hänt 1992 så sent. Men vi går upp och kollar. Jäklar vad kallt det är just nu. Mm. Vi sticker uppåt. Vi går upp. Då vill du komma in också. Då blir du bra för. Nu ger det redan utslag. Nu börjar närma oss fjärde våning. Jävlar. Vi hör också att folk är bara kastar sig nerifrån. Titta. Det är helt inrött. Jag vill inte gå först. Jag vill inte ha fixat. Helt inrött är den. Ja, alltså den vägrar sluta. Alltså det är helt galet. Han är ju sån starka. Ja, men grejen är att det brukar ju inte ge utslag på alla tre så här mycket. Nu börjar det. Vi har ju exakt samma. De är synkade. Ja, de är helt synkade. Om vi går framåt då. Men någon annan går först med ficklampa, jag vill inte. Jag är ju först där. Nu kommer det igen. Det är någonting med den här fjärde våningen alltså. Ja, gå in det där. Wow. Jag trodde det var någon bakom mig, jag ville bara steg. Jag vet inte, det var ingen. Jag trodde det var Alex. De berättade där nere att det har varit en flyktingmottagning här uppe. Och det har bott väldigt många olika kulturer, vilket förklarar varför vi fick igenom engelska bland annat. Uff, jag hatar det här rummet. Det är så obehagligt känns det alltså. Mot sängen alltså. Är det någon som är här? Oj, nu är den igång här. Vill du komma in till oss här och visa dig på mätarna? Sitter du på sängen där? Kan du få den... Gå fram och röra antennen där så ser vi att den ger utslag i så fall. Oj. Nu är du här alltså. Ja, tack. Vi är tillbaka för att prata. Nu börjar de andra här. Nu börjar de andra här. Vill hon hoppa ut genom det fönstret där? Har vi någon med oss här? Ja, ja. Okej, tack. Vi är här för att prata bara. Den periskopen är gul. Den är gul. Vad betyder det? Den har flyttat på sig. Han var på vandra mot fönstret där. Ja, nu vandrar den. Oj, nu är det någonting här. Alltså, jag har aldrig sett något liknande. Den går mot fönstret där. Tack! Oj, den vandrar vidare. Oj, den vandrar. Tack så mycket. Orkar du gå runt ett varv där? Nej, vill du inte stanna vid fönstret? Ja. Vi kommer gå över till det andra rummet. Med stolen. Vill du följa med oss dit? Gå. Okej. Hur gör vi då? Jag har någon bakom den nu igen. Snett bakom i garderoben. Kan vi hörnet eller? Ja, verkar. Det här garderoben indikerar på varje gång. Som klättrar på Ryans rygg. Ja, den tar typ på dig. Så. Buff. Men ser du, det känns som att du försöker ta sig ut från honom. Mm. Ser du att den... Ser ut som en instängd nästan om köken så här. Slå sig ut. Ja. Typ. Den är precis. Ja. Den hänger den över dig. Den hänger sig ut på dig genom garderoben. Den ramlade på dig. Den ramlade typ på dig när du öppnade dörren. Ett lik faller ut. Ja. Som att den hängde sig på dörren. Det ser jätteläskigt ut Tony på riktigt. Alltså, det är som att den hänger. Nu gick den in i garderoben igen. What? Vill du gå in mot garderoben Tony? Ja. Ska jag komma in i den här garderoben? Han gömmer sig lite för han har varit lite rädd för det. Nu blir det du. Nej, den är. Vi står på andra höger sida om dig. Den både mappar upp. En som klev in i dig och så försvann den. Nu är det bara in. Ja, vi söker väl in. Jag fick jätteont i huvudet. Där plötsligt bara. Alltså så här, när det sticker i hela ögonen, när det känns som att huvudvärken sitter i hela ögonen. Så
som brain freeze typ att sitter i hela huvudet, hela ögonen som att det är typ vad det här var, nej, det är alltså i hela huvudet. Den sa samma sak en gång till, va? Ja. Så förut med. Now. Var det now? Det kan ha varit. Du vet som om man har tagit på sig en för trång nossa eller någonting så det bara spänner hela huvudet. Och sen fortfarande? Ja. Precis när jag sa det där så tyckte jag att jag såg något vitt, men det var coolt. Vi ska se. Dangerous. Tack, vi kommer mot dig då. Jag tyckte jag såg dig precis, rakt framför mig här. Jocke, tänk på vart det går. Jocke, gå till väggen. Vad ska vi verkligen följa efter när man säger dangerous? Det kanske är en varnos för golvet. Ja. Vi tänker lite positivt här. Jag tänker att vi tre går ner och ni får köra med det här ensamma en sista runda. Okay. Så att ni är bara två. Men ska vi våga vi gå ner utan dem? Det tror jag. Ser du, det var jag och Niklas kvar. De andra har gått ner. Så vi går in tillbaka på plan 4 här i de här sängarna. Så försöker vi se om vi kan kommunicera vad som är där. Och det här var det sista som sker ikväll. Och det var jag, Niklas och de andra på väg ner. Ja. Så då kör vi en EVP-session här också. Som sagt, jag hör allting väldigt, väldigt bra här. Så vi ska försöka kommunicera med det som finns här. Vi har inga andra verktyg här, så att det vi fångar eventuellt, det kommer spelas in på den här diktafonen då. Och teorin är då så att om någonting finns så kan du kommunicera med mig. Vi kommer inte att höra det i realtid, men den här kommer spela in det i så fall. Så vi testar. Kan den energin som var här innan komma tillbaka och säga sitt namn högt en gång så jag får höra det. Hör steg. Med. Okej. Okay. Maskinen verkar få lite spel där. Frågan är den som påverkar. Är det du som påverkar den som ligger på bordet eller? Den går snabbare och snabbare. Mm. What the... Kan du... Kan du få den att sluta framför mig där? Ja, den är helt... Vad betyder det där? Den har ju dränerat, vi kom in i så batterin är helt dränerad. Så stängde vi ju. Ja, tack. Nu tog du den sista energin där. Så hoppas det finns tillräckligt nu om du ska göra någonting. Så jag hoppas Tony kan fånga en röst här. Ja, vi ställer en här. Du som är här, du som kunde göra det med den apparaten där, kan du säga ditt namn högt en gång? Spelas in, inte vad jag hör nu i alla fall, har jag inte hört något EVP. Mm. Jag hör under stegen, så vet jag inte var den kommer ifrån riktigt. Va? Om det är bakom er eller om det är från det rummet. Låter mer som det. Ska vi prova gå ut och köra den där också? Det är det rummet man fångar. Gå ut. I det rummet hjälpte oss. Ja. Vänta. Kolla upp det där ljudet som spelas in här på zonen. Någonting sa... Det var en viskning hörde jag precis när jag reste mig upp. Jag ska kolla tiden. ...8.23, så det måste vara kring 8 någonting. Den kollar jag på, för det där är som... Jag tog upp det här, för jag provar med till det. Ja, då är vi klara här på Luster, Harastolens sanatorie. Mm. Och ja, det var blandade upplevelser. Ja, mest aktiva våning av väl tror jag här plan 4 där vi var tidigare. Nere i källan längst ner eller tyckte jag också att det var. Men det vi körde där på plan 3 var också. Just det. Väldigt starkt. Ja. Så att, ja men en hel del grejer har hänt. Ja. Och jag tror de nya deltagarna fick någon sån upplevelse de alltid kommer komma ihåg. Ja, det tror jag. Ja. Så att nu är det dags för oss att rigga ner.
Få någon timmar sömn. Yes. Så ses vi i nästa spökjakt.